K. Vilken är det, 37 va? Va? Är det 37? Ja, jag hörde om du tar upp det. Ja, jag tror det. Ja, vi kan kolla upp det. Ja, det kan vi göra. Det är lugnt. Ja, Stena, nu är det Zoom här och krångel på Skype. Så vi kör tankekvarten här på Zoom istället. Och det funkar väl lika bra, även om det var en jävla krångel i början. Hur lägger det, Christer? Det är bra. Inga att gnälla på just nu. Det var lite strul förra veckan så att jag missade vårt lilla möte. Ja, ja. Men det... I början så var det, vi körde en gång i veckan, men nu är det liksom när det passar och det funkar ju också. Du gör inte mycket annat än du är när partikvarten nu börjar, men det tycker jag är ett bra initiativ. Mm. Nej, vi tänkte göra en mediekvart sen också, bara för att ja. Hänga ut någon. Ja, och så kör vi den här tankekvarten, så att ja, vi får se. Det är kul att ju mer saker och ting sprids, desto bättre. Så är det. Ja, jag blev lite... Jag såg din måndagsnytt-grejen där angående de här bränderna och den här molotov cocktail räden som pågick här igår här i Eskilstuna. Och, ja, alltså när man läser som att det händer i Malmö eller så här, det blir så här, ja, det är som vanligt. Det är ungefär samma känsla idag att ja, det händer... Ja, oj, det är bara att man... När man vet hur sin egen stad ser ut, då blir det mer nära. För då kan man föreställa sig hur det har gått till och så. Och lite så här, och var och mot polisstationen. Jag har gått förbi det 1000 gånger, jag vet var det ligger. Och det är inte så långt härifrån heller. Och det är det som gör att man det blir lite nära. Det blir som inte jobbigt, men det är lite så här olustigt ändå. Så att det blir mer som att jag är drabbad men inte drabbad, men hör man någonting, ja, nu händer någonting i Malmö, ja okej, okay, ja, jo, men det är ju Sverige idag, och det är ju Sverige idag, och Eskilstuna har ju blivit ett mångkulturellt samhälle som absolut inte fungerar överhuvudtaget. Sossarna styr ju här och det förklarar en hel del också. Så att, men vad tänker du just när du läser, om du har läst i olika städer, för du blir ju inte drabbad för att du bor ju inte här. Nej, det syns ju bara att det sprids ut från norr till söder. Jag menar, det brinner bilar långt upp i Norrland, det brinner bilar nästan på havet över till Danmark, Tyskland och Polen. Så att det sprids ju överallt. Och vad jag tänkte på, nu är det 30 år sedan jag åkte genom Eskilstuna sist, men hur stort och i hur många olika delar drabbades det här? För det verkade ha varit en koordinerad attack, om man nu säger så. Jag har inte riktigt snappat upp var, men den här stadskärnan är så kompakt så att det spelar egentligen ingen roll var det har spridits ut. Det enda som sticker ut är Skiftinge, som är ett invandrartätta områden, men det ligger så på andra sidan E20 bortanför ICA Maxi. Så jag kan tänka mig att det har skett där också, men det blir, jag tror inte, om de har mobiliserat sig för att göra det här som en kupp för att avledningsmanöver på något sätt, så är det inte Skiftinge så pass. Det beror på vart de skulle göra det egentliga attacken så, men utöver det så är stadskärnan så, det spelar ingen roll om det är här i Nyfors eller om det är i Lagersberg eller, och som också är väldigt invandrat tätt. Nyfors har alltid varit ett asiatiskt ställe, men det har varit lite arabiskt, men det har blivit väldigt somaliskt på sista 2 åren. Så att jag vet inte exakt det. För jag känner så här som utomstående, att hela den här attacken är ett maktspel, ett powerplay. Vi kan göra det här och ni kan inte göra någonting mot oss. Och vi vågar göra det här för att ni vågar inte göra någonting mot oss. Jag kan ha helt fel, men så reagerar jag när jag läser information på olika källor, kanaler om vad som hände. Mm. Det är ju så där att i såna här lägen
Jag går in och pratar snabbt. Du såg helikopterer utanför som flög. Det var mest bara lamporna för det var så mörkt. Men man såg inte någonting som flög kring husen då. Men det som är när vi sa det, ja, det är klart det är invandrare som gjort det. I det här fallet får man döma på förhand, för vi har ofta rätt. Väldigt, väldigt, väldigt ofta rätt. För att, som man brukar säga, det är ju inte Kalle Pelle Bosse som gjorde det här på 90-talet eller 80-talet. Det har aldrig skett i Sverige tidigare. Så varför skulle Pelle Kalle Bosse göra en sån grej helt plötsligt på en instans 2021? Alltså, så att där ser man, där kan man också döma på förhand och ändå i slutändan har rätt. Och har man fel en gång, ja men vad dumt då att en svensk har beter sig. Men ja, men då får man ju vänstern på sig för att man säger sanningen. Och det, men nu är du väl dum. Ja, men nu är du dum som dömer på förhand. Ja, men jag har ju rätt. Och är det inte dem du ska skälla på som håller på att bete sig? Och som du sa i videon där, det här med att frihetsdemonstrationerna med frihet och snälla pensionärer som går med papphjärtan på en blompinne och ut och går, de som blir bortmotade och allt sånt där. Och sen kommer Palestinedemonstrationen och det är så livvakter. Alltså det, man fattar vad agendan är, att de har fått direktiv uppifrån. Bara, håll koll, håll ställningen på Palestina-demonstrationen. Gör ingenting mot Molotov cocktail, blir du träffar och så dör du, skit i det. Men, alltså, men vanliga svenskar som bara vill ha fred och frihet, det är det värsta hotet mot staten och makten. Och det säger en hel del vilka de är med och vilka de inte kan bråka med, för att det kan bli problem. Och alltså, i det lilla så är polisen rasister om de beter sig mot palestinier. Och i det stora hela så förstörs hela agendan som på lång sikt är planerad, att det här folkutbytet, folkmordet och så vidare. Ja. För man kan ju undra, inte ens, och de kan ju det, men inte ens en vänsterkrökare borde ju få till att en, om det nu är en kompetent polis som gör sitt jobb, och få det till rasism. Jag menar, de kan ju få allting. Det snöar, så är snön vit, så är det rasism. Men så är ju vänsterkrökarna. Men jag tänkte en fråga till dig som bor där. Har du hört någonting i lokalradio, lokalmedia eller lokaltidningar från någon granne eller någon som har mer information om vad som verkligen har hänt? För att läser man i slaskmedia, då får man ju väldigt... då är det en Kina-puff som har smält någonstans. Men läser man i alternativmedia så får man ju reda på mycket mer om de här koordinerade attackerna. Jag tänkte, har du hört någonting mer eller är det för tidigt på dagen? För mig är det för tidigt på dagen. Jag är inte riktigt så. Och sen, men det är nog en försvarsmekanism jag har. Jag har svårt att ta till mig ny information när det är så nytt allting. Men däremot så är det intressant om man hör en sak. Ja, men till exempel, det är också det någonting som är allergiskt. När det skedde ett mord här precis utanför här för några år sedan. Jag var så här, polisen var, jag var på jobbet också utanför. Och sen var jag där och sen så kommer det in en kille som ska handla som inte alls har med saken att göra. Och så säger jag, det ligger två döda där. Två skjutna döda, okej. Okay? Men det visade sig att det var bara en. Och vad har man fått det ifrån? Jag tror att du var väldigt snabbt dömt. Och så blev jag blev kallad till polisförhör för att jag jobbade den kvällen. Mm. Och då sa jag det. Alltså, hur kan en privatperson yttra sig så tidigt när polisen inte ens vet vad som har hänt? Alltså, det är därför jag blir så här. Det är därför att du hunnit prata med någon granne eller så där. Men däremot, alltså man märker ju skillnad på en grannes hörsägen och slaskmedia eller polisens uttalande. Mm. För att, ja, så att skulle jag höra någonting så kan vi ta upp det igen. Men det är fortfarande att då kommer vi märka skillnad vad som har hänt. Det tror jag. För vad jag är rädd för, det är att de gör så många saker nu, att media gör en liten stänkare någonstans i tidningen. Sen dagen efter så glömmer media bort det. Och då är det inte lika intressant för polisen att vara lika noggrann i sin utredning. Jag menar, i ett sånt här fall, jag har två andra fall som jag ska inte ta upp dem nu, men jag har tagit upp dem lite lätt. Hade jag varit en seriös reporter på en seriös tidning,
Dels har jag lägga på polisen 24 timmar per dygn. Dels har jag som reporter varit ute och pratat med folk och försöka hitta folk som har sett vad som har hänt. Sen försöka bilda min uppfattning med alla olika åsikter, vad som verkligen har hänt. Och som journalist gå vidare med det. Men i dagens Sverige med dagens journalister så det är notis, lite bangers i Eskilstuna. Och imorgon så skriver vi om, det var äggen gick upp 10 öre på ICA-butiken eller någonting annat. Mm. Jag själv hörde nog smälla det här. Jag vet inte om det var igår kväll innan vi började fatta att det hände saker. Med bränder och sådär. Men om jag lämnade var på lördagskvällen. För jag bara, jävla liv, nu är det många sen här i farten igen. Jag tänker mig att det är så här. Ja, det är inte kinesiskt nyår och det är inte nyår. Så att, ja, då är det ju bara de utifrån som håller på. Som tycker det är kul. En lördagskväll. Och jag vet inte om det är föranledning till att de visste om att det skulle ske någonting. Det händer då och då ibland att de har smällare kvar sen nyår eller någonting som man hör ibland. Men man undrar liksom om det finns någon koppling då i det här sammanhanget att de är på krigsstigen. Jag vet inte. Och man märker speciellt nu när vi är vant alltså, hur klanerna bara sätter sig utanför och bara gormar med sina fantastiska röster och deras musik och bara så det blir ett jävla liv liksom bara. Det är som att de inte kan kontrollera att de ska att det är sol och man blir glad för att man får vara utomhus och sitta ute liksom. Så det blir ett jävla liv på liksom ett harmlöst sätt också även om man inte tycker om det. För de har ingen förståelse eller respekt att man kan vara lite tyst inför folk som hör runt omkring. Även dagtid, för det är störande dagtid också när de håller på och ska, kan vi inte bara, vi svenskar, vi är ju lite försynta och lite mer har lägre volym och sådär, och det är det som gäller, för det är ju så svensken beter sig, det är så vi gör i Sverige, men oväsen rent allmänt från invandrare, det är så jävla drygt. Jag har ju sett också i flera olika fall nu där polisen har varit ute och uttalat sig. Nu är det kanske lite för tidigt för polisen där att uttala sig. Men, och det här tycker jag är det mest skrämmande. Hur långt fel det har gått i Sverige. När vår egen polis går ut och säger vi gör sånt bra jobb för att stoppa de här gängen. Så att varför allt det här eskalerar och ökar. Det är för att de hämnas på oss. Jag menar, för mig är det mest sjuka uttalande någon kan göra. För då har ju inte polisen gjort ett bra jobb. Nej. Utan då har ju polisen bara förfördelat uppgiften och bränna bilar och spränga bomber till en annan grupp. Mm. Och när våran egen ordningsmakt som har våldskapitalet går ut och säger sådana saker. Då undrar jag om, har man antingen gett upp? Har man order från högre höjd eller högre makt, högre ordning? Eller är det helt enkelt att man vågar inte ge sig på de här? De har större våldskapital än vad polisen faktiskt har. Jag vet inte, nu spekulerar jag. Men jag kan inte hitta ett svar på det där. För att jag har några poliskompisar och de är ju som musslor just nu. För att jag tror ärligt talat att många poliser som är kompetenta skäms. Sen har vi de här Kalianka-poliserna som sheriffen sa idag. Som helt enkelt inte har utbildning att hantera det här nya kulturberikande våldet som har kommit in. För det är ett helt annat våld. Och det våldet som har kommit in, det finns bara en enda lösning. Och det är öga för öga, tand för tand. För det är de uppvuxna med. Mm. Vi är uppvuxna med att de kanske kommer in till skolan, polisen, och du har gjort ett bus. Du är 15 år gammal. Och så tar de in och låter det svätta sitt förhör. Och du tycker det är jättejobbigt så sitter du där med mamma. Och så gör du aldrig om det där för att du skakar flera veckor efteråt. Här kommer det in folk som har pistoler och kalashnikov i sovrummet när de är 7 år gamla. Mm. Och vad är vi då på väg emot när polisen kommer ut med sådana här fullständigt rabiata uttalanden om verkligheten i Sverige? Mm. Eller deras verklighet. Men det finns ju olika sätt att se på det. Ja.
Men det var någonting du sa tidigt där, men med kom av med det lite, men nu har inget svar på någonting sa du. Och jag tror alltså att det är lite delvis att de inte vågar stå emot de här, men också få dem direktiv att inte göra det, för att det är så tydligt mot vilka de ger sig på eller inte. Och jag tror att poliskåren vet att deras våldskapital, antagonisterna, alltså, de har en annan kraft mot som gör att som svenska poliskåren inte klarar av, för att dels blir tillbaka dragna, alltså polisen, av sin ledning, men också att det som har mött, alltså det som Sovjet möter Japan, alltså i hockey på 80-talet, alltså det, man förstår inte sin motståndare, för att det är så. Men polisen i Sverige har ju en utbildning, om vi tar Södertörn till exempel, flickskolan, utbildningen är ju att utbilda poliser för att sköta buset som var för 30 år sedan. Utbildningen är inte för att sköta buset som är idag. Och då kommer de här poliserna ut. 5000 nya poliser och 5000 i gamla gardet som det kanske var lite stake i. Då kommer de här ut och ska hantera ett bus som de har noll träning emot. Mm. Noll idé hur man ska hantera det. Inga kulturella kunskaper. Ja, många är, det är ju mångkulturellt även i polisen, men de går ju aldrig emot sitt eget blod till att börja med. Mm. Blod är tjockare än vatten. Och vi har en regering som inte stödjer polisen. Vi har polischefer som är politiskt styrda. Så hela det här våldet kommer ju växa som en svamp. Och vi såg ju faktiskt nu både den 1 maj, det var väl den 6 eller 16 mars. Ja. Men 1 maj och framåt här, det som var i helgen nu då. 1 mars så gjorde man ju då, 1 maj så gör man en jätteinsats. Jag har aldrig sett så många piketbilar i hela mitt liv mot svenska pensionärer. I veckan här så hade vi kolumbianer som protesterade på Sergels torg. Polisen gjorde ingenting, de stod flera hundra meter därifrån fast det var en 400-500 man. Sen hade vi palestinierna som fick poliseskort i stort sett i Stockholm medan de buntade in svenska pensionärer. Sen hade vi Palestina runt om i Sverige. Varför de nu får gå på svenska gator med palestinska flaggor och skandera, det förstår jag inte. Gå med en svensk flagga här och börja skandera, då får du skjuts till flygplatsen. Du behöver inte ens ha passet med det. Du får vara glad om du överlever till flygplatsen. Sen satt jag och pratade med Tim här, och i Malmö, det var ju karavaner på hundratals bilar. Och han sa den äldsta bilen var 1 år gammal och det var bara BMW, Mercedes och det dyraste som fanns. Och de hade barn på motorhuvar på taket, satt och viftade flaggor, och det var tusentals människor. Han var ute och cyklade förbi de här och tittade på det. Och han sa polisen gjorde ingenting. Så lever vi nu i parallellsamhället. Ett parallellsamhälle där polisen är stenhård mot de infödda svenska. Medan de som kommer hit och tackar för vår gästvänlighet får göra precis vad de vill. Mm. Ja. Och så det är. Ja, men för, och det, jag vet inte var jag nämnde det någonstans, men det var ju när jag var på jobbet häromdagen, så stod jag i kön och väntade på att jag skulle betala i kassan och jag skulle gå hem, och så stod min kollega på en stege mitt över där man tar kundvagnarna, och så ser han att det springer in 3 killar in i butiken, och han märker att det är någonting konstigt. Och 2 av dem springer, då hoppar han, detaljen är ganska kul, han hoppar ner från stegen på kundvagnarna på rad ner och sen på golvet efter dem in i butiken. Jag går tillbaka, backar, går bakvägen, alltså tillbaka in i butiken för att möta upp dem och kolla, fast jag var okänt så att säga, för att kolla vad som hade hänt där. Och sen när jag väl hittar allihopa, då är det så att min kollega tar ut 2 stycken, då har 2 stycken springer in på vårt lager. Och då är det som att de har
de blev jagade av någonting. Antingen av polisen, ja, det, ja, det är afrikaner alltså som är på. En afrikaner, en arab. Vad kan det vara, 15 års åldern. Springer in där och de har ingenting på vårt lag att göra. Och det tänker de blir jagade av polisen eller om de jagade av andra. För de där har hängt utanför Ica hela dagen. Så jag har sett dem tidigare, så de har ju varit där. Men att de så här, har rätten att bara springa in där och inte skämmas att de går in där de inte får vara. Och sen igår, jag stod den ena killen, afrikanen, och vid en av kylarna och fick köpa en dricka. Och han står bara där och bara, som ingenting har hänt. Så han tänker på att han har varit in på laget. Han skäms inte, ingenting. Bara noll respekt att och känna att fan, jag kanske inte ska gå in här. Jag borde ju skämmas att jag har gjort någonting så här. Även om han springer iväg för sitt liv, då har han säkert gjort någonting. Och jag sa det till min kollega när han väl kom tillbaka till kassan. Och då sa jag till honom, om de är jagade om någon eller några, de är ju sådana kretsar, får de fan skylla sig själva. Blir de skjutna, det skiter jag i. Jag bryr mig inte. De här kommer ju från kulturer där sånt här får konsekvenser till ett Sverige där ingenting de gör får några konsekvenser alls. Mm. Ja, men åka upp och få en pizza på polisstationen, då går de ju bara ut och ger med brott, för det är ju gratis mat. Mm. Eller kaffe och bullar, eller de kanske inte dricker kaffe och saft och bullar. Mm. Så att hela Sverige måste reformeras från grunden när det gäller både polisväsenden och hur vi hanterar den här importerade sörjan, skulle jag vilja säga. För det har faktiskt blivit en sörja, och det är inte kanske alla som har kommit fel, utan det är ju invitationerna och att Sverige inte ställer några krav. Mm. Kommer jag ifrån en sån kultur, då skulle jag också testa vattnet och se hur långt jag kan gå när jag inte får någon motstånd. Mm. Det skulle ju för mig vara en självklarhet. Däremot hade jag vetat att hade jag varit ute och bråkat eller busat eller stulit, att jag är på första plan tillbaka och får börja jaga jätter igen med en piska. Då har jag inte sprungit och stulit och bråkat och gängkrigat och sålt knark och allting, utan det har jag skött med. Mm. Men sådana krav ställer inte Sverige. Då blir det ju precis vad det har blivit. För nu finns det ju faktiskt bevis. De kan ju inte ens skrika rasse till oss längre. För det här sa ju vi för flera år sedan. Mm. Nej, det är det som... Sen tycker jag att det blir lite menlöst. Alltså, jag ser inte att det är du och jag. Men jag vill bara poängtera att... Och speciellt det är så kul när man läser i Facebookgrupper. Att ja, SD 2022 och SD ska fixa allting. Men de är ju... köpta och korrupta där också på väg in, och så fort de får procent i röster så blir de också påverkade uppifrån. Och det är viktigt att poängtera att det gäller inte att rösta en gång var fjärde år och sen tro att allting är bra, utan det är svag politik, det är korruption och det är allt möjligt. Så det är viktigt att poängtera att polisen inte bara så här, ja men polisen, det är lite dåligt och svenskar blir illa behandlade för att den, ja, inte få demonstrera fritt och fredligt. Utan man måste poängtera att det är polisens ledning och vad vi kallar som polisens ledning. Politik tar Lillmogge som säger åt Google att censurera människor. Bara där har vi liksom någonting som kommer uppifrån. Och sen så om Lillmogge är någon som säger åt honom, drar honom med allt uppifrån. Ta till exempel Reinfeldt och Carl Bildt. De går ju och petar på urskridsbeståndet som bort är någonting. Det får inte vi veta, men det vet vi i alla fall. Att vi måste säga den här maktstrukturen ovanför det vi inte ser. Jag tycker det är viktigt att poängtera att få folk att förstå att, och många, jag ska lägga till det, många människor är historielösa, att sådana här korruption och sådana saker har skett i historien också. Och man kan inte tro bara, nej, men vi är så fina och moderna idag, så det sker inte idag. Jo, det är därför det ser så jävla illa ut ändå. Det är därför man måste lyfta fram att det är korruption och det är maktspel ovanför våra huvuden som vi inte märker av. Mm. Nej, för att inte bli för långradig så tänkte jag avsluta med det här.
att dagens politiska system med riksdag och regering och med de här tokvalen som vi kryssar i gamla lappar som på 1700-talet, det fungerar inte. Det finns bara en sak som skulle fungera med en riksdag och en regering och på det sättet det är nu. Och det är att varje stor punkt ska ha en folkomröstning. Och idag med dagens teknik så är det jättelätt. Du kan göra det på mobiltelefonen. Ska vi ha en pandemilag, folkomröstning, ja eller nej? Ska vi ha fortsatt invandring från MENA-länderna, ja eller nej? Så folket får säga sin sak i nästan varenda stor punkt. Givetvis inte i en punkt ska vi sätta upp en ny stoppskylt vid gatan. Jag menar, det är en barnslig grej. Men i punkter som rör Svea rike. För då helt plötsligt måste politikerna göra en kampanj för varje punkt och verkligen visa var de står. Annars så ryker de. SD kanske får 90% i en punkt och så får de 2% i en punkt. Oavsett vad det är. Och alla partier likadant. Socialdemokraterna kanske får 90% i vissa punkter och 2% i andra punkter. Men så länge svenska folket bara har någonting att säga till om i ett korrupt val var fjärde år, då kommer det aldrig funka. Det finns inte en chans. Då kan vi lika bra lägga ner demokratin, tycker jag. Ja. Ska vi avsluta? Det har varit långt. Ja, det blir det. Posten kommer. Det var ett nyblad från Sverigedemokraterna som kommer ner här. Jaha, ja, men du har en sekreterare där. Så att ja, jag har det. Jag måste hämta posten. Men en fråga bara, så här, avrundning, så bara nyfiken. Du sa att det var i Eskilstuna för 30 år sedan. Minns du hur det såg ut då i Eskilstuna? Alltså jag tänker bara populationen, människorna. Nej. Alltså, vi åkte runt i hela Sverige och spelade volleyboll, ishockey. Och det är en buss, idrottsarenan. Spela match, buss, åka och käka. Och så någon annanstans. Så att jag har varit i så många olika städer i Sverige. Men jag har ingen aning hur de ser ut. Du har inte gått i städerna så att säga. Nej, men okej. Jag tänkte bara så här. För det är lite, förmodligen lite skillnad. Jag har funnits någon klipp från 1987. Någon halvkort film eller någonting med Thomas von Brömsen. När han är i Eskilstuna och gör något så här, träffar en tjej. Och det är, så här, det är ganska fint, idylliskt. Jag vet inte om det finns kvar, men det var fint men tragiskt att se. Det är tråkigt att se det här Lönneberga stuket i Sverige då, som man absolut inte kan få tillbaka, speciellt när man inte fick det ut idag. Men det har ju själv Molotov cocktail, alltså. Det finns inte i Lönneberga. Där har en byssa liksom, gjort av trä som inte man kan skjuta med liksom. Och det är så jag vill ha det, men jag kommer aldrig få det. När vi åkte runt, alla städer var idylliska. Enda problemen vi hade, det var skollaget i framförallt i volleyboll. När vi åkte runt i förorterna till Stockholm. Det var alltid otrevligt. För det var inte invandrare. Det var många duktiga volleybollspelare som var invandrare. En kompis till mig, han gjorde många landskamper till och med. Han var avbytare i landslaget som passare. Vi gick i samma skola. Han var ett år äldre än mig. Men skollagen var ganska mycket passion. Och var vi i de här invandrartäta skolorna och spelade. Och vi hade väldigt bra lag, så vi vann oftast. Och många gånger fick vi ha livvakt och springa med oss till tunnelbanan. Det här är alltså mitten 80-tal. Så farligt var det redan då i de här förortsställena. Och nu vet inte jag om våran gymnastiklärare eller tränare lever. Men han kan verifiera i så fall varenda ord jag säger. För det hände ibland att vi sprang till tunnelbanan med benen på ryggen. För de jagade oss. Sjukt. Men runt om i Sverige när vi åkte runt. Det var ju hur idylliskt som helst. Så kunde vi sova i Göteborg. Eller sova i Östersund. Eller sova i Malmö. Och vi sprang ute på kvällen. För det var ju fritid då när man sov över. Och det var ju idylliskt överallt. Det spelade ingen roll vad det var. Ja, det är tragiskt att veta idag. Det är modigt. Ja. Okej. Ja, tack för det här. Vi känner att vi drog ut på det bara för att vi tar igen den här krångeltiden. Nej, men det är lugnt. Vi har gått jävligt fort när jag har blivit mörkt bakom dig, kan jag säga. Det är galet.
Solen går ner fort. Ja. Det var 37 grader varmt idag, varmaste dagen på året, så att, det var skönt. Ja. Och så väljer du ut att springa, okej. Okay. Jag har cyklat också, simmat, så att jag har gjort alla tre. Jag har kört ett triathlon idag, eller hur? Nej, det blir bra att du håller igång helt enkelt. Ja. Okej, okay, vi hörs ut i vägen. Tack för idag. Snart igen, såklart. Ja, hälsa allihopa. Ja, hej. Ja, stoppar vi här. Stäng av.